bakom. Nå där. Wow. Artur delar lite med dig. Oj, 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 vad den flyger. Det var bra att ni fick lite nya leksaker när jag söndrade så mycket. När Alfred har söndrat så mycket. Vad var det för en sån där då? Det var en masken. Får jag se? Wow, titta Alfred. Wow. Nå, Artur, låt Alfred ha lite. Hör du, det är Leifens paket det. Ja, det hör du. Nej, det är ingen då. Det är hans det där. Vad står det på det? Valossa, Joula, Lena och Niko. Jag tror era paket är slut, pojkar. Jag tror det var allt det åt pojkarna. Nu måste ni leka med sakerna som ni har fått lite. Bosse pojke. Bossiga pojkar. Så leka lite med sakerna nu. Artur, det var slut nu. Resten åt... det är slut nu, hör du. Resten åt Leif och Lena. Ta och leka med egna saker lite nu. Var det allt det sa? Det var det häftigt. Hör du hade mycket saker. Leka lite nu. Ja, bosse pojke. Vad tittar du i fönstret? Ja. Nå med. Du har mycket saker att leka med nu. Lek lite. Han skulle vilja ha mera. Ja, nu räcker det. Ni kan ju få mera. Han tyckte det var lede han. Se på Alfred, han är så nöjd han. Hör ni pojkar. Pojkar, sakta. Nå. Sakta. Pojkar. Artur. Ja, för så bråkar också. Ja, nu tar ni det långt båda två. Här tar ni och leker lite. Pojkar. God jul på er pojkar.